Vad är ett P PE, pe tal är det kanske mest använda så kallade nyckeltalet för att se om en aktie är dyr eller billig. P1 i PE står för price och E står för earnings. Om vi tar det sen på svenska så är vi på aktiekursen delat på vinst per aktie. Och vinst per aktie innebär då bolagets vinst delat på antal aktier som finns i bolaget. När man gör den här uträkningen så får du sedan fram ett p tal Och på Nordnets plattform så hittar du när du går in på en aktie så kommer du in på översiktsfliken. Om du byter till om bolaget så hittar du p talet under nyckeldata. Om vi ska titta på ett exempel hur man kan använda det här så kan vi titta på bolaget Edvins Chiliodling AB. Aktiekursen står just nu i 25 kronor och bolaget gör 5 kronor i vinst per aktie. Det innebär att vi tar de 25 kronorna från aktiekursen och sen delar vi det med vinst per aktie, det vill säga 5 kronor. Då får vi fram ett PE-tal på 5. Som vi var inne på lite tidigare så kan man använda det här PE-talet för att se om en aktie är dyr eller billig. Men vad är då dyrt eller billigt? Historiskt sett så har PE-talet i snitt på hela Stockholmsbörsen pendlat någonstans mellan 14 och 17 men det är inte alltid så att ett högt pe tal behöver vara dyrt. Det kan vara en hög värdering på bolaget men det kan också vara så att förväntningarna är väldigt höga. Att det här höga pe talet motiveras för att man förväntar sig en framtida ökning av bolagets vinst. Bra att komma ihåg här också är att de bolagen som har ganska höga pe tal det vill säga höga förväntningar kan också leda till då att lever inte bolaget upp till de här förväntningarna? så kanske aktiekursen inte riktigt går så bra efteråt. Så det kan vara väldigt bra att tänka på. Det här var en liten kort förklaring om vad ett P tal är. Vill du lära dig mer om aktier så finns det fler artiklar i Nordnet Academy om detta. Jag hoppas att det går jättebra med dina investeringar.